Diddy! Som det här var. Hoppas det här var bra. Hoppas belysningen är bra. Hoppas allting är bra för att jag är väldigt ny med det här. Jag suger. För er som inte vet vad jag heter Christian Bitar. 20 år gammal. Jag lovar. Så yes, vad tänkte jag prata om? Jag tror ni vet redan. Alltså jag... I alla fall. Jag tänkte prata om äppelcidervinäger. Yes, så det här är en väldigt het drink som man absolut inte ska dricka koncentrerat, utan man ska blanda det med vatten och sådär, och i alla fall om man vill lägga till citrus eller honung eller vad man vill så funkar det också. Jo, men vad är äppelcidervinäger och varför dricker folk det? För länge sedan så använde man det för att bota sjukdomar och sånt där, så en naturlig drink eller naturlig sätt att bota. Jag vet inte exakt vilka sjukdomar, men jag vet att det användes för i alla fall 1000 år sedan och sånt där, kanske mer. Idag så har den uppmärksammats väldigt mycket på grund av att det kan hjälpa mycket mot viktminskning, vilket är förmodligen den hetaste anledningen till att folk dricker. Sen är den väldigt bra mot sån här halsbränna, den är bra mot matsmältningen, för att ta upp protein och sånt där, eftersom den bidrar med mycket enzymer och sånt som hjälper till med det. Äppelcidervinäger är också liksom bra mot också sjukdomar, när man blandar med citron, honung eller sånt där, om man börjar bli förkyld så vet jag att det hjälper. Det är den främsta anledningen till varför jag dricker det. Det är också bra mot så här att balansera pH-värde och sånt där. Minska insulin i kroppen också, vet jag. Ökar insulinskänsligheten. För folk som är väldigt sötsugna och sånt där så är det väldigt bra. Så att den här rackaren här bidrar med det. Men vad är min åsikt liksom? För att det här är förmodligen min fjärde flaska om jag minns rätt. Jag måste erkänna att jag inte druckit det här på väldigt taget. Det sista var sjuk, jag tror det var väl vid juldagen ungefär blev jag förkyld, så jag började dricka den här. Och jag var väldigt, väldigt förkyld, alltså jag var väldigt sjuk. Så på 4 dagar blev jag helt frisk. Och kanske mycket på grund av den här blandad med citron och sånt där, mycket vitamin C. Men i alla fall, jag är off topic. Så vad är min åsikt? Jo, jag började ju dricka det här på grund av viktminskning och sånt, för att det skulle hjälpa mig. Och hjälpte det mig? Jo, det hjälpte mig. Det minskade mitt sötsug. Det förmodligen bidrog det med insulin, alltså att öka min insulinkänslighet. Det minskar mitt stress också. Alltså jag vet att periodisk fasta hjälper mig med stress och sånt. Men eftersom den här lugnar ner mig också, gjorde det bättre så att jag inte kände mig svullen när jag åt. Så mentalt hjälpte det mig också, för att jag avskyr den här känslan av att vara svullen och må dåligt och få den här blod, vad heter det, blood spike, insulin spike, alltså ni vet vad jag menar, så här blodtryck, högt blodtryck. Så det hjälpte mig med det, och man kände att man blir lugnare. Minskat sötsug är en stor grej som förändrades. Min aptit minskades också. Jag ser inte det som att det nästan blev anorexia, utan det är mer att eftersom man craver hela tiden så här små saker, man vill stoppa saker i munnen, så fick det så hjälpte den här mig med att balansera det, att minska det, så att jag kunde äta mer normalt och inte hela tiden vara så sugen. Sen positiv grej, hjälpte mig med att uppfriskna, att inte vara sjuk på en längre tid, vilket jag brukar vara. Jag kan vara sjuk, vanligtvis brukar jag vara sjuk 2 veckor eller sådär. Men ja, 4 dagar på en gång. Rekord! Vi stack i rekord här! Men annars var det inte så mycket, alltså bygga muskler och sånt där. Jag tror de största resultaten var min förändring i gymmet själv. Alltså det är när man blir smartare, när man börjar tänka kvalitet före kvantitet och vet hur kroppen funkar, lär sig om allt det här om träning och allt det där och hur det funkar, hur det påverkar kroppen, då kände jag att det var så resultaten blev. Och det var ungefär i perioden jag började sluta dricka som jag började känna mer resultat. Och jag tror inte det är dens fel, utan hade jag gjort rätt hade den säkert bidragit mer. Alltså äppelcidervinägen hade bidragit med mer resultat. Men det handlar mest om att hur man själv hjälper sig och inte hur mycket den här ska hjälpa dig. Om man liksom förlitar sig för mycket om äppelcidervinäger, då kommer man gå rakt ner. För att det här är inte liksom någon holy water på något sätt, utan det här kommer bara hjälpa till med att bidra med att du når bättre resultat i slutändan. Så att jag rekommenderar den här. Jag rekommenderar att du där hemma skaffa dig en flaska.
finns på nätet. Tyvärr säljs det inte här i Sverige har jag märkt. Det ska vara den här raw, unfiltered, unpasteurized som det står här. För det finns mycket som säljs där, det har liksom där de har liksom lagt till sötning och sånt där. Jag vet inte fan, men man ska ha den här unpasteurized och unfiltered. Det är den bästa. With the mother, det står här. Med mamman. Med din mamma. Jag är 20. Shit, skärp mig. Så i alla fall, rekommenderar att du köper en sån, testar dig fram, dricker ett helt glas med vatten, sätter 2 teskedar med apelsinvinäger eller en tesked, jag vet inte fan. Sätter i citron eller honung eller vad du känner och se hur det känns själv. Så yes, jag rekommenderar det. No, fan det katta. Jag fick fullt minne, men jag säger hej då nu för att jag kommer få slut på minne.